Hej, jag vill berätta den spännande historien om det här året. Det var nämligen så att på vikingatiden så lånade engelskan in det svenska ordet kaka och det blev cake. Många år senare så lånade svenskan tillbaka det här ordet fast i plural, cakes. Och hur det här ordet ska uttalas i svenska, det beror lite på om man vill respektera i formen som det hade när det lånades in och då skulle det vara kex. Eller om man vill att det här ordet ska anpassa sig till reglerna för hur svenskan uttalas och då blir det kex. Så här får man välja vad man tycker är viktigast, hur det lånades in eller vilka regler vi har för svenskans uttal. Så var det.